nytillkommande verksamhet. Ja, precis. Sen är det så här, den här lilla fantastiska skapelsen, den tillverkades 1948 av den som var med och bildade föreningen. Nu tror jag IF får faktiskt berätta om jag har fel, men jag tror att det var så här, att det är Jalle Neselius. Ja. Jag är inte, det är många som tror att det är internationellt musealt, så är det inte, jag är internationellt musealt. Däremot är jag internationell dopingtestare åt musik, så att jag gör testen här i Europa närmast. Of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do?
watch them grow. They're like much more than I ever knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Give you my last shirt because I love you.